spela något för mig. Typ Lille Katt eller något. Han är ett geni, grabbar! En gång till. What? Vintertider. Det är alltid kul att åka lite pulka. Men vänta, vad är det där? Oj. Ramlar du på pulkan? Ja, jag kommer att sönder den. Du får ju ta den. Oj, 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 du kör på, oj, oj. Kolla, man kan ju göra det värsta hoppen med det här, vänta. Sjukt, nej! Du ska hoppa bakåt. Just det, 360. Ja, det är ju verkligen bakåt man ska hoppa i. Det är ju lite coolt, kolla. Sjukt! Det känns säkert coolare än vad det är. Det där var nära ögat. Tur att jag inte fick ett L. Well, I got these scars. Du ser inget L. Var har du det? Det har inget R. Här. Det är inget R. Jo. Det här. Ja men nej. Jaha, just det, jag har en mustasch. Jaha, det var inget R, det var en mustasch bara. Jag misstog mig. Men mustasch måste man ju ha när man är polis. Ja, konstapeln. Har vi något misstänksamt här ikväll? Ja, de glider lite med bilarna. Vi måste få stopp på det. Det här låter ju gött alltså. Säg inte det till dem dock, jag är ju polis. Nej, den där driften var lite väl snygg va? Det där får man inte göra. På med blåljuset. Ja, det är polisen nu. Nej, jag skojar bara. Jag skojar bara. Jag är ingen polis egentligen. Har du problem här eller? Ja, de sladdar lite för snyggt här. Jag kan inte hålla på alltså. Det kan vara sladdat ur här. Ja. Kom stoppen, gör något då. Stopp i lagens namn. Stoppen ska där. Nu kör vi. Ingen fråga om saken. Men det var här någonstans vi insåg att Chris höll på att bli kidnappad. Där är han! Fånga honom! Nu ska du få tag på honom när han kör sitt ledes hela tiden. Jag vet inte. Får du tag på honom? Vi ska stoppa! Det var en intensiv biljakt. Han svängde vänster. Han svängde höger. Han körde över diken. Men till slut fick vi tag på honom. Okej då, han fick leva fritt en dag till det. Ja, det är till skillnad från de här galningarna. Ja, nu måste jag få se era kör lite snabbt. Oj! Det fick jag lite ont här. Åh, vad är det bästa din är! Ska jag få se ditt bankinbete? Vi kan få se dig sova, tack. Det är polisen. Då skulle jag behöva se era polisbrickor om det är bra. Isoleringen. Jag behöver se din fångspel. Du ska
skulle jag bara se din legitimation och bank-ID och alla dina pengar. Tack. Bra. Tack. Du anhåller för grovt innehav av bank-ID och alla dina pengar. För att avsluta den här vloggen så hade min kompis något på hjärtat. Min mamma gav mig en namn. Där smeknamn skulle vara svårt att sätta. Men tror du att det var svårt för folk att komma på smeknamn? Mm. Mm. Jag minns inte riktigt vad du heter. Alltså, varför kom, Tom?